Som bekant så diskuteras nu i dagarna FNs migrationsramverk som planeras att antas i december. Och det finns många anledningar till att vara kritisk mot detta. Vi har från Sverigedemokraternas sida bland annat framhållit avtalets eller ramverkets spretighet och otydlighet. Men det finns också vissa explicita skrivningar som är minst sagt allvarliga. Det som oftast lyfts fram är en skrivning om hur stater bör förhålla sig till media. Och att Man bör utbilda journalister kring att använda rätt terminologi och ha rätt fakta i diskussionen om immigration. Och att Man också bör eh, ta till konsekvenser, så att man drar in stöd om man menar att media agerar på fel sätt. Även om skrivningarna vid en första snabbblick kan tänkas lovvärda... Det handlar om att motverka och se till så att man inte ger stöd till spridning av hat så är det ytterst allvarligt, åtminstone i min mening och i Sverigedemokraternas mening, att man vill vara delaktig och skriva under ett FN-avtal som faktiskt uppmanar eller inspirerar länder att från statligt håll styra medier. Där passeras en gräns med råge.